som græt og bæt, jeg taknaði og skilti það. Det sista take som vi får igång vid nu. Yay! Av flöna i röver. Det är inte en och för som kan säga att de kommer arbeta samma med sin 25 år gamla Abba. Han är friskor och kör bil och är helt hus självor och här är allt som det ska vara. Och det som är alltid väldigt spännande för mig och i min förhållande till Abba min till att jag alltid vuxen upp i att Abba min har varit Johansson Jösnes och jag var med hans antal bokmänter som jag ösnar vidare otroligt högt. Men jag har haft en känsla av att jag är öppna i kältofär och läser om alla dessa iskingarna här var hjärtasorg, kärlöjtje, natura och här han fer ölande grund men här han ösnar här några andliga iskingar. Så heter känslan av att jag blev tidsen attrotoi att han inte linkligt Allah han för niande kvalgar he att han är ungor här han som baden älskar att höra detta joe och så långt fram här han gröjer fram grundatrappet där han som mer vuxen med vår för grundatrapp i varje samman med pappa Swinon och alltså jag har haft en känsla av att jag har varit en affär samman med Abba min jag hans liv och följer att jag slappen inom en hår som är inte känt till framan undan och det är otroligt tacksam för att jag finns möjligheten till. Vinter leikar med härst och ytla hevor. Han med fast han träfsa upp med hevor. Sliter bors mot blam och raj. Så härliga han och i med traj. Och kanska mer han kräver. Så härliga han och i med traj. Och kanska mer han kräver. Sara sark i öjen under livet nu. Att det må som är anken för i kräver. Som att vi kolta sör. Så välj och läsa vintermör. Och kanska mer han kräver. Så välj och läsa vintermör. Och kanska mer han kräver.